Idag hänger vi i min soffa, för jag är sjuk. Jag har fått typ halsflussinfluensan eller någonting över midsommar. Så att jag är hemma från jobbet och tycker synd om mig själv. Dricker te och ja. Ni fattar, jag är sjuk helt enkelt. Så att vi hänger i soffan idag. Och jag tänkte helt enkelt göra min juni book haul. Jag trodde att jag inte hade köpt så mycket böcker i juni, som vanligt. Och sen började jag plocka fram dem och insåg att det var några fler än vad jag helt enkelt hade räknat med. Så vi kör direkt. Första boken jag visar heter Lifelike och är skriven av Jay Kristoff. Det här är bara omslaget, för jag håller på att läsa den här boken just nu. Den här boken handlar om... Om ni har sett tv-serien Westworld, så är det lite Westworld-vibbar av det hela. Att det finns robotar som är byggda att de ska vara och se ut som människor, och de kallas lifelikes. Och sen handlar det helt enkelt om dem. Det enda som står på baksidan är: your body is not your own, your mind is not your own, your life is not your own. Jag har läst halva ungefär och tycker att den är riktigt bra så här so far. Och ja, jag gillar den verkligen. Så att om ni gillar lite så här science fiction, YA, ganska snabbläst, så rekommenderar jag den här. Det är också första boken i vad som kommer bli en trilogi, tror jag, eller en serie. Nästa bok jag köpt den här månaden är Legendary av Stephanie Garber. Det här är uppföljaren till Caraval, som var den bästa boken jag läste förra året. Och jag har längtat efter den här, och nu när jag väl har den i mina händer så är jag lite rädd att läsa den. Just för att jag har hypat den här boken så mycket i mitt huvud. Och den är också väldigt snygg naken. I alla fall, så om ni inte vet vad Caraval handlar om, så har jag gjort en hel video där jag bara pratar om den boken, som är länkad där nere. Så att om ni är intresserade av att veta vad de här böckerna handlar om, så kan ni kolla in den. Nästa bok jag köpt den här månaden heter Eve of Man och är skriven av Giovanna och Tom Fletcher. Det enda som ni egentligen behöver veta om den här boken är följande: against all odds, she survived. The first girl born in 50 years, they called her Eve. Så basically så handlar den här boken om att det har inte fötts några tjejer, inga kvinnor på över 50 år. Och helt plötsligt så föds det en tjej som överlever. Och man får helt enkelt följa hennes story. Jag tror att jag kommer tycka om den här, och den är också väldigt... Alltså jag är ju en sucker för det här, alltså när de engagerar sig lite i... Även själva boken och inte bara omslagspappret. Jag tror att jag kommer älska den här boken. Också lite sci-fi-ish har jag för mig. Också en trilogi, tror jag. Sen så var vi på Gotland den här månaden med några kompisar. Och på vägen dit så kände jag att jag inte hade något att läsa som jag faktiskt var sugen på. Så jag gick runt lite där på båten bland så här grejerna de sålde och köpte då den här. Den lilla bokhandeln runt hörnet av Jenny Colgan. Hon har skrivit flera sådana här böcker nu och de har blivit väldigt populära. Jag har inte läst någon annan av hennes böcker. Men de är väldigt så här feel good, gulliga, mysiga böcker. Den här boken handlar om en tjej som heter Nina som i princip får, eller hon blir varslad helt enkelt. Hon är bibliotekarie. Och väljer då att köpa en buss och helt enkelt starta en bokaffär. Där som hon kör runt liksom och flyttar till Skottland och sådär. Jag har läst ut den här månaden, så jag kommer prata mer om den i min wrap-up. Men väldigt mysig bok, kan jag säga. Nästa bok jag köpte den här månaden var Dash and Lily's Book of Dares av Rachel Kahn och David Levithan. Den här boken har jag tittat på väldigt länge, men liksom aldrig köpt. Och nu kände jag att jag var på ett så här lite romance-humör, så jag köpte den. Som jag har förstått det så handlar den här boken om att Lily har lämnat en... Alltså ett anteckningsblock någonstans i New York, tror jag att det är. Som hon har skrivit massa så här ledtrådar för typ en scavenger hunt grej i. Och att Dash då hittar den här. Och att vi får följa med dem när de lär känna varandra genom detta. Typ. Det är väl det jag vet. Jag tycker att den här, jag köpte den i pocket. Jag köper inte jätteofta pocket, men jag gjorde det nu. För att jag tyckte att den var så himla... Ja, ni vet. Floppy. Jag tycker att det är mysigt när en bok känns så här. Den var inte så lång, jag hade förväntat mig att den skulle vara längre, men den här är typ bara 150 sidor eller någonting. Nej, den måste vara längre. 260.
Men jag hade ändå förväntat mig att den skulle vara tjockare. Sen köpte jag en bok som jag faktiskt egentligen inte vet vad den handlar om. Och som jag har varit sugen på att köpa i ganska många år. För att många av de engelska booktubers som jag kollar på har pratat mycket om den här. Och det är Where Things Come Back av John Corey Whaley. Det enda jag vet om den här är att den har vunnit massa priser, bland annat The Prince Award. Och att den verkar handla om typ en kille som stör sig på en hackspett. Det är det jag vet. Och att den har fått jättemycket bra kritik. Och att den inte är så lång, det är typ 200 sidor. Så att det borde gå fort att läsa den. Den köpte jag också. Bara så här impuls. Jag vet inte riktigt hur det gick till. Men lite impulsivt så köpte jag den. Och jag tror att jag kommer gilla den. Sen har jag varit på en sån här riktig romance kick den här månaden. Så jag köpte Simon vs. The Homo Sapiens Agenda. Och The Upside of Unrequited. Båda av Becky Albert Halley. Simon vs. The Homo Sapiens Agenda handlar om Simon som skriver brev med en kille som heter Blue. Där de diskuterar livet och att hitta sig själv och sin sexualitet, att våga komma ut och sådana saker. Sen är det en kille på skolan som hittar de här e-mailsen och skriver ut dem och använder dem för att blackmaila Simon helt enkelt. Den finns också som film nu, Love Simon tror jag att filmen heter. Den har jag läst, så ni får höra mer vad jag tyckte om den i min wrap-up. Men ja, I love this book. The Upside of Unquieted har jag inte läst än, så jag vet inte exakt vad den handlar om. Men jag har för mig att huvudpersonen har haft typ 26 crushes men aldrig någon pojkvän. Och att den här helt enkelt handlar om obesvarad kärlek. Alla säger att den ska vara supergullig, superfeelgood, precis som den här. Och därför tror jag också att jag kommer gilla den. Så det var alla 8 böcker jag köpt den här månaden. Jag ber om ursäkt för mitt sjuka utseende och om jag låter hes och så, men sånt som händer, life gets in the way så att säga. Har ni läst några av böckerna som jag köpt den här månaden? Vad tyckte ni om dem? Kommentera jättegärna där nere. Annars får ni ha det så bra, så ses vi när vi ses.